den får nog rulla lite till, tror jag. Den har varit inte riktigt rund. Nu är den rund. Är den? Ja. Den är säkert jätterund. Nu är den rund. Där också. Oj, vilken stor. Nu skulle vi behöva lite mer pärlsocker, mamma. Ja. Vi ska lyckas med det här. Tänk om det blir två. Det har varit jättebra, Alexander. Titta vad rund den blev. Ja, gör ni då. Nej, den är inte rund. Du får göra lite längre. Rulla mera. Rulla lite till. Rulla ner, Alexander. Det kan ta den. Så, den gick sönder när jag tog den. Nu är slut på pärlsocker. Helt slut är det, mamma. Ja, det är helt slut.